Vi har en ytterligare ändring på matchträdet och det är på matta 4, 4:2. För att det ska bli bättre i finträdet så har vi nu ändrat om där. Så ni som går på matta 4-2, vänligen kontrollera vilken matchnummer ni ska gå. Snyggt. Missar han. Bra, nu har de submission här också. Bra. Lite ut där då. Nu är det slut.